Hej allesammans! Hoppas att ni... Oj, fastnade i blomman. Hoppas att ni mår superduper bra. Det gör i alla fall jag. Dagens video så tänkte jag göra en osponsrad haul. Jag har sett att det blivit ganska populärt på YouTube liksom, för att de flesta har så här sponsrade, att man har fått kläderna. Men det här är kläder jag har köpt helt själv, och det är absolut inte från nu, utan det är sen i våras, sommaren, hösten, så att jag har liksom samlat på mig en del, så att jag har inte köpt allt nu liksom. Så vissa saker har ni säkert redan sett på bilder och videos och sånt, men skitsamma. Jag tycker vi kör igång med en gång i alla fall. Först ut är den här superfina kjolen med såhär nät så här, skitsnygg. Det står My Own Boss. Den hade jag på Summerburst. Jätteskön, bekväm, såhär mjukiskjol. Och den är från New Yorker. Ja, den är skitsnygg i alla fall. Jag kan börja med nederdelarna då. Ja, som ni såg. Kjolen där. Sen dessa är faktiskt också från New Yorker. Ett par militärbyxor. Jag hade faktiskt också dem på Summerburst. Jag hade lite panik där inför Summerburst. Jag sprang runt ett dagen innan och bara, vad fan ska jag ha? Så hittade jag de här också. Skitsnygga och så här detaljer så där. Älskar dem. Och jag har använt dem väldigt, väldigt mycket. Sedan har vi dessa. Ett par typ kostymbyxor från H&M. De är skitsnygga tycker jag i alla fall. Jag har samma modell på andra fast med annat mönster och så. Ja, jättebekväm och sitter väldigt snyggt, och de är rätt billiga på H&M. Så att de älskar jag. Men gud, jag slår i den här blomman hela tiden. Skjuta. Sedan så har vi dessa byxor, ett par rosa kostymbyxor från Gina TK. Jättesköna och skitsnygga, det är så många som frågar om de här. Och just det, till det jag pratar om nu i hallen, till det jag hittar i alla fall kan jag länka. För jag vet inte om allt finns kvar, så till det som jag vet finns kvar eller så, så kan jag länka. De här byxorna är skitsnygga, jättebekväma och lagom längd för mig som är kort. Det är inte alltid det är så faktiskt, hörni. Vad det är underdelarna? Ja, det var det nog. Det här var bara lite detaljer. Sån här scrunch, heter scrunchies. Scrunchies. För att jag köper såna här jätteofta. Jag vet inte, jag älskar såna. Det är först och främst skönt att sätta upp håret i sån där stor tofs, och sen är det nice. Och bara ha som en detalj på armen. Jag kanske ska ha det nu. Vilken färg ska jag ha då? Nej, jag orkar inte. Skitsamma. Nu går vi mot toppar. Okej. Först och främst det här linnet från Gina. Med spets sådär. Skitsnyggt. Jätteskönt. Alltså så skönt material. I love it. Sedan den här. Skitsnyggt. Den hade jag på Queens of Pop här i Uppsala. Ni vet när Sara Larsson och... De uppträdde, Molly Sandén. Sedan har vi den här toppen. Gud vad mycket så här små linnen och sånt, men det här var ju till sommaren då. Nu är det här inte så aktuellt längre tyvärr. Oj, jag glömmer säga vad allt är fram, men som sagt, jag länkar ju till det jag hittar i alla fall. En topp från Gina, jättefin och bekväm, jag älskar sånt här. Jag har en sån här i rött också. Oj, nu såg det ut som en gitt. I rött också, och så här lite volang ner till. Jättebekväm, skön att ha. Gud, nu ser jag mycket grönt med på så här. Men jag vet inte, jag har fått dille på grönt kanske. Oj. Så. En fin topp från Gina. Fin blus, lite finare så där. En likadan i blått. Och ner. Skit fin tycker jag. Sedan har vi den här coola. Och det är en från Boho. En så här, kolla, volang. Så jävla cool. Snygg så här, lite jungle-inspirerad. Jag hade den på ett event för 2 veckor sedan. Fick jag med den jättemycket. Oj, nu är det kvitton här. Den här är från Sara. Min syrra har en typ sån, fast ljusrosa. Jag tycker de är skitsnygga. Dragkedja i bak. Kostar 199 kronor. Genomskinlig, men man kan ju ha någon så här, ja, med linne eller så under. Jättefin. Alltså den sitter så snyggt, verkligen. Jag köpte även 2 bälten.
på New Yorker. Oj, där var mina hörlurar också. De kan ju vara bra. Vanligt bälte så här. 69 spänn. Väldigt snygg. Sen ett annat vanligt bälte. Jag behöver bälten för att ibland så... Jag har svårt att hitta byxor som passar perfekt. För jag har ganska smal midja. Jag är lite så här bredare ned till. Alltså det är jättesvårt att hitta byxor som sitter uppe liksom. Så att nu har jag köpt bälten som förmodligen ska hålla byxorna uppe. Förhoppningsvis. Och det här tycker jag var coolt. Så här. Holographic. Kommer pappa nu? Läs om det. Jag bara, no, jag måste spela in klart. Det var det. Sen köpte jag den här... Oj, nu försöker jag få upp mina fötter här. Tusan. Igen då. Samarbeta, så. En vanlig sån här New York-keps. Med ljusrosa. Ja, inget speciellt. Den här har ni sett på min Instagram. En sida morgonrock. Morgonrock. Där det står Girl Gang. Skitsnygg. I freaking love it. Den är jätteskön också, så att... Den tycker jag om. Nu kan vi gå mot jackorna. Först och främst en rosa jeansjacka med så här slitningar. Den är jättefin, jag älskar den här. Alltså jeansjacka är något jag har använt så mycket den här sommaren. Våren också då. Så att, ja. Den här har jag använt jättemycket. Den använde jag första gången tror jag på Summerburst faktiskt. Ja, jag tror det. Sedan har vi den här. Och det som är snyggt med den här det är att det är lite så här. Vad heter det? Inte volangärmar, men så här bredare ärmar. Liksom ned till. Att det går utåt. Och så är det så här dragkedja. Så där. Den är jättefin. Och det är så här, de är kroppade, de flesta jeansjackorna som jag har. Jag har typ... Ja, två oversize tror jag som är lite större. Men jag trivs oftast i de som är kroppade liksom. Jag tycker det är snyggast. Den här får jag mycket frågor om. En militär jeansjacka som är väldigt, väldigt fin. Ja, den har använts en hel del och nu har jag använt den typ varje dag. Ja. Sen har vi en lite så skönare. Det är lite så här det är inte mocka utan det är något fake-aktigt. Men den är jätteskön och så snygg. Kolla liksom. Ja. Och den är jätteskön. Man vill typ ha den som en kudde. Oj, vilket ska. Nu tänkte jag gå mot skönhetsprodukterna. Och det var inte så mycket faktiskt. För att mycket av det jag har hemma är faktiskt sponsrat. Eller liksom så här att jag har fått det hem via en pressutskick eller så. Men jag kan visa det jag hittade i alla fall. För jag försökte hitta vad jag skulle ha köpt under sommaren. Liksom och sådär. Vi börjar med det här pudret från Clinique. Det köpte jag på Kix i somras. När jag hade panik. Jag bara, jag måste ha något som mattar ner min hud. Den är helt blank. Så att ni ser att det är väldigt använt. Jag gillar det. Då kanske man får bättra på det under kvällen. Men jag tycker den är jättebra och så här smidig lite för att åka till spegel. Jag gillar att det är färg för att det jämnar ut typ. Om jag har, ja, jag vet inte. Jag gillar det i alla fall när det är färgt. För jag tycker det typ jämnar ut lite mer när man har foundation. Sedan den här primern från Smashbox. Den är ganska... Jag tror det är deras populäraste primer. Vad står det? Reducerar fina linjer och porer. Och mattar huden. Applicerar på ren återfuktad hud. Nej, det använde jag mycket förra hösten. Men jag kommer nog börja använda den igen nu. Jag ska ta slut på den primer jag använder just nu. Innan jag börjar använda denna igen. Sedan det här var faktiskt innan sommar. För som ni vet så har jag ganska svårt för att få färg i ansiktet. Eller färg överhuvudtaget på kroppen. Jag har inte så bra pigment. Tack pappa som är rödhårig. Jag har fått ditt pigment. Mamma har jättelätt att få färg. Så att ja, tyvärr fick jag mer av pappa sedan. Men. Så att då skulle det här, det heter Tanlux. Den här var rätt dyr. Men det är typ ett serum man ska använda 2 veckor innan man åker på solsemester. Och under solsemester och 2 veckor efter solsemester. Vet dock inte om det här hjälpte. Kanske, vad vet jag liksom. Det ska ge en lite färg. Öka
pigmentet om man har svårt att få färg och så. Så jag har ju kvar massa, så jag tänkte nu när jag ska till Teneriffa nu i november. Så då tänkte jag prova den här igen och se om den funkar. Sedan mattande sminkspray. Jag blir lite nervös för batteriet håller på att ta slut. Eller minnet menar jag. Så jag måste prata fort nu. Mattande spray. Älskar. Räddar mina dagar som blir jätteblank i huden. Alltså, kan ni ge mig tips mot blank hud? Alltså, även fast jag använder så här mattande primer, mattande foundation, mattande puder och så ändå blir jag oftast blank. Men den här hjälper väldigt, väldigt mycket. Håller sminket på plats. Alltså, man märker så stor skillnad när man använder den här. Jag pratar om den här. Den här kan jag tyvärr inte rekommendera. Det var en faktiskt på Kik som tipsade mig om den här. Det är en typ nattkräm. Men alltså, den är ganska konstig. Den sjunker liksom inte in i huden. Liksom. Den ligger som en yta utanpå. Jag vet att Emi reagerar bara, gud vad konstigt att ha det i ansiktet. Liksom. Men jag vill ju använda klart, det kändes jätteonödigt för den här var ganska dyr. Så att jag vill ju använda slut på den, den är snart slut. Men det är ingen jag skulle rekommendera att köpa tyvärr. Dock rekommenderar hon den på Kik och tyckte den var jättebra och den hade fått bra betyg och sådär. Men jag vet inte om den inte passar på min hud bara. För det glider typ runt den, den åker inte in liksom i ansiktet. Den luktar dock gott och liksom det är härlig konsistens och så. Men den, ja, det är väl ingenting jag skulle köpa igen och den var väldigt dyr så att det var ju därför jag trodde jag hade så höga förhoppningar. Jag bara, åh, den lät så himla bra. Liksom så. Men nej, tyvärr. Men den är snart slut i alla fall. Då får jag påbörja någon ny typ Lumen eller något som alltid är ett säkert kort. Sist ut är det min bästa ansiktsmask som jag köper så fort den tar slut. Peel off mask. Som, ja, ni vet när man drar bort det i ansiktet. Jag använder den en gång i veckan. Och jag älskar det. Alltså, jag vet att folk tycker det är ont, men jag vet inte. Känns som sminket sitter bättre när man får bort. Den vaxar ju hår också i ansiktet liksom. Jag vet inte. Och sen får den bort liksom det överflödiga fettet och sådär. Jag vet inte. Jag älskar i alla fall den här och jag har använt den nu i flera år. Och köper ny när den är slut liksom. Ja, gud, det känns som jag bara. Tack snälla för att ni. Tack snälla för att ni kollar på den här videon. Gör en like om ni vill ha fler osponsrade hauls. Det kommer komma såklart också sponsrade för att jag behöver pengar också. Det här är mitt jobb. Och jag tjänar ju inte pengar på att visa osponsrade grejer liksom så. Utan det var mer genuint för att jag ville visa upp mina inköp under våren, sommaren och hösten. Jag hittade inte allt liksom som jag. Utan det här var bara det som jag hittade nu i garderoben. Så jag bara, men den har jag inte visat upp och sådär. Ja, hoppas att ni tyckte om videon och gör en like och kommentera någonting fint. Så hörs vi i nästa video. Puss och kram!